Har du tänkt på hur dina digitala nycklar är skyddade? Det har vi gjort på Encipher. Med vår marknadsledande enskild teknologi skyddar vi redan nu miljontals nycklar och tusentals system samt individer världen över. Det har gjort mer än 20 år. Oavsett detta, om du har behovet i din infrastruktur eller om du har valt att migrera dina applikationer, data till molnet såsom Azure, AWS eller Google Cloud. Gemensamt med våra Infinity Partners kan vi skydda dig och din verksamhet. Med mer än 150 partner inom flera segment kan vi finna en säker lösning för er. Vi ser fram emot att diskutera närmare med er i de förbokade mötena med mina kollegor Dick och Magnus.